Ja, Nu sitter jag här med en av deltagarna i uh, Let's dance som ju hade premiär i fredags. och nu är det snart igen imorgon. fredag ny dans, nya deltagare. Och den här gången kommer en att åka ut. Och det förstår jag att Phoenix, ditt artistnamn, <laughs> du har inte tänkt åka ut. Uh, nej, faktiskt inte. Men, <laughs> men man vet aldrig. Det <laughs> så. Det var faktiskt, jag var faktiskt jätteöverraskad ja. första programmet. För att, man får vänta se, så den här jobben som jag gör kommer att räcka, det, ja. det är okej. Okay. Man sen man har inte sett någon andra, men när jag såg någon andra mm. tänkte jag, oj, nu måste man jobba hårt för att de andra tr... var riktigt tjälsa. För ni tränar var och en för sig och ja, ingen väster. så man har man... inte möjligheten att se alla andra, Nej. så man kanske kan se någon mm. men du vet, man ser dångi fan när de håller på att träna och mm. lära sig som man har inte sett, som man den slutresultat. Mm. Men jag såg det, inte, inte. Jag, uff, det här är inte så lätt som man tror. Så och ändå har du varit bra. med i Gladiatorerna. Och har varit med om, rätt tuffa grejer. Men om vi backar tillbaka varför du i huvud taget sitter här och i Sverige så var det en, kvinna, en svensk kvinna som mm. såg dig göra några coola moves. Oh. Och Hon tänkte att honom ska jag ha. Vi ska titta på i Gladiatorerna, där man också såg dig göra lite moves. Här är du. Ja, man kan förstå den. Hade du inga kläder på dig på Jo, ja, Det hade jag kläder. Ja. Men det var faktiskt så det började, den här resan till Sverige. Ja, det var så, det började faktiskt. Det... Kuba, ska vi säga att det var förstås ditt en land ja. som hon såg dig. Jag var där och sen um, hon kom in på den här klubben. Det här fick Johann sen. Så, mm. Jag redan hade träffat henne. Mm. Hon Kong in på den här klubben, hon såg mig dansa med några kompisar och mm. så där. Och... Hon hade en kompis med sig, och sa till sin kompis att hon skulle gifta mig. Okay. <laughs> så det var du hade var... inte en chans. <laughs> Nej, hon var bestämd. Hon var bestämd alltså. och det, var, det var fint. Faktiskt. Ja. Det var hela processen, ja. hela, hela den där tiden som vi lärde känna varandra... Och... Mm. Som vi hade träffats och unga. Det var verkligen så en saga. Det var verkligen, fin. det var verkligen Och sen bodde ni på Kuba. Både på Kuba ungefär ett år ungefär där. Mm. Och resultatet av er kärlek blev att du ja. fick en dotter. Ja. Ja. Och vi flyttade hit och fick en mm. dotter. Så. jättefin mm. dotter. Mm. Så, hur gammal är hon? Hon är 14 nu. Så hon kan ju börja dansa nu också. Sån här dans. Jo, jo, jo. Hon är duttig, faktiskt. Hon, är hon, har, hon har gått på danslinjen där i sitt och, och hon är dutig på dansen. Hon var med mig på Kuba tre år sen. Sen hade vi en fest precis, med min granne, där och alltså, jag var så stolt när se henne. Så vi dansade kanske till klockan två på natten. Mm. Och hon dansade och dansade, och hon var så fascinerad av att dansa reggaeton. Man så verkligen mm. den där glöd i hennes blick, den glinten i ögat. Bara... Vad tycker hon om hon dig nu? Eh? Vad tycker hon när hon ser pappa ja, hon, dansa? Hon tycker att det är roligt. Hon, ja, hon sitter där och hejar? Jo, jo hon är ja. min största e fans. Alltså. <laughs> <laughs> du, eh, den här, att du flyttade till Sverige från Kuba det måste ha varit något av en kulturkrock eller chock. Eller? Ja, det var, stort, det var en stor kulturkrock. Mm. Så, Kuba som man säger, det är ett land där eh, folk har det jättesvårt ekonomiskt. Äntligen har nästan ingenting. Nej. Men de ger så mycket. Eh, en exempel är så, jag skulle flytta till ett nytt kvarter på Kuba. När man kommer med lastbilen som man ska flytta eller ja, på vilket sätt som man fixar att man ska flytta. För att det är inte alltid är säkert att man kommer med lastbilen. Man flyttar så hårt man kan. Direkt, den gubben som sitter där och säger att du kommer, och säger till de där barnen som håller på att leka lite hej. Nu är leken slut, nu ska ni gå dit och hjälpa till mm. att lasta bilen. Och sen eh, kommer kom tanten med, med lite kaffe och, mm. och sen gubben lite efter med en flaska rom och hjälper till lite. Och sen efter 5–6 oh, timmar har alla hjälpt till att lasta och last bilen- och sen sitter lite folk där och dricker lite. Och, du vet, man känner direkt folk. Alltså. Man känner sig välkommen. Mm. Så det, är inte det gör inte hela kvarteret, men det finns alltid nån som gör det. Och nu, men nu bor du här, för nu låter du tala med kuva och allt det här sociala mm. med stor kärlek. Och jag förstår att det är en kontrast här, för här mm. händer inte samma sak när du flyttar. Men, men vad är det som du tycker om här? Sverige, som mm. man säger, det är mycket som är bra här. Det finns en trygghet, det finns en... Det finns en mjukhet i allt som jag älskar. Den Finland, alltså, det är jättefin jättefint på sommarna. Eh, folk här är underbara, men de fattar inte det. Alltså, de är underbara bara under en, en, period, en kort period av året. då På sommaren? Ja, i stället för att vara sådär hela tiden. Alltså. Och, eh, folk är lite rädda för det som är nytt. Mm. Men, men när de lär känna dig och de de, de ger dig de där chansen mm. att komma in... Liksom, de visar att de verkligen... Får man en riktig vän. Ja precis. Mm. Men men den där början, den. Där är starten där. Alltså. det kan vara riktigt svårt. Alltså. Mm. Vad tycker du? För du var ändå. Ni lever inte längre du och eh, din svenska Nej, Nej Fru eller exfru. Mm. Men då hade du ju ändå en svensk ingång att du hade var gift med en svensk kvinna. Mm. Men vad skulle du säga? var tröskeln när du kom över den, när du kom in i det svenska samhället. Vad var det för någonting du lärde dig, att kunna öppna de här dörrarna? Jag fick mycket hjälp. Jag fick, mycket hjälp. Jag fick faktiskt hjälp av en kubansk kompis. Så det var Han som fick mig att spela amerikansk fotboll. Mm. Och idrotten hjälpte mig, hjälpte mig mycket. Mm. Amerikansk fotboll verkligen. Där i laget, där, där skapade jag social närvaro som verkligen hjälpte mig ganska mycket. Eh, han heter Dennis, som mm. mig som efternamn. Alltså. Mm. Han hjälpte mig mycket. Faktiskt, alltså, för att Han fick mig möjligheten att komma in där. Sen hade jag en, en bästa vän. Också. Han dog tidigare, alltså, 2003. Men han var verkligen fick... en, svensk. en svensk kille. Mm. Ja. Eh, John Ellman. Mm. Alltså. Han fick mig verkligen ä... Sverige, för att... Jag För Sverige. Han tog mig till sin hem, mm. visade mig hans familj. Mm. Som faktiskt är mina släktingar. Jag visste det, inte att du kände honom. Om du kände veta du han ja, vet, alltså, en underbar kille. Mm. Alltså, bästa killen mm. måste man verkligen tillverka. Förhand, så. Och det var din kompis. Ja, min bästa mm. vän. Verkligen. Och den familj, pff, alltså, det, ah, det var så roligt. Alltså, första gången jag kom dit... Eh, jag kände mig hemma. Kände uh -huh. mig hemma. Så började vi började dansa, och vill de ville jag skulle lära lite salsa. Uh -huh. Pappan började visa mig sina moves. Han är så duktig på att dansa. Mm. Han visade mig den där Michael Jackson-bakstegen. Mm -hmm. eh, alltså, det var så roligt. Det var de första delarna som gjorde att jag började gilla Sverige. Mm. Men det var mest idrotten, jag, Mm. Sen där började det, om man säga det länge Det är ett sig. jättebra sätt att komma in i ett samhälle: att man mm. går med i någon förening eller idrott och där mm. man gör grejer ihop. Men det, det är ju så i ditt liv att det har hänt saker också. Du drabbades eh, av cancer mm. som du bara plötsligt upptäckte. När jag spelade amerikansk fotboll här i Sverige, och sen kom som man säger en liten draft här i Europa. Jag de ville testa olika spelare för att bjuda mm. det inte i kamp, i NFL i ju så. Eh, jag blev bjudet. Det mm, är en jättegrej ja faktiskt. Och sen när jag skulle åka dit. Kände jag att jag hade så en liten bubbla i regeln där. Mm. Så någonting som var lite konstigt där och tänkte jag. jag tänkte, det måste vara sådana fett och knail eller någonting mm. så konstigt så, så, så jag tänkte att jag, jag vet bort den i lacker. Mm. Så jag återgarinska, de tog bort den. Men sen så. De, vi tänkte göra en bioxia på det här. Mm. Vi kollade honom lite närmare. För att, det känns inte att, att analysera vad det kunde vara. Uh, det kändes inte så att det är fett. Mm. Okay, inget problem. Och Jag till körde nästan hela träningscampen. När jag var så här nära att komma in i laget får jag en samtal. Mm. Du har cancer. Och det är faktiskt en ganska dålig cancer. Du måste komma så fort som möjligt och operera bort den. Hur reagerar då. Eh, det var lite så puf, puf, chock. En, en chock, men som tidigt, jag tog den ganska okej. Okay. Alltså, jag är ganska starka med och ganska mm. positiv. Och sen tänkte jag nej, eh, jag tänker inte åka. Jag ska ju nå föra de här. Det här är inte som en del av min dröm. Jag, jag har drömt. Du tänker här. inte åka till Karolinska, nej, Jag tänker nej. inte åka till Sverige nej, Jag var i Uppsala. Alltså. Inte för att skulle åta vända hem då. No, okay. jag var i tampad där på den mm. kampen. Oyo ten tené, yo eso nada, mm. a combine y mm. loget, combine y dental. yo es trunta y dental. Yo ocho testista día en atlin camp, yo fui plas y loget. Mm. Espera de mi sesión y va a ser unos dragos, mm. y en de europa O sea, en contir serie, o san precisna yo cometí la serie, eh, ostente opería May. Mm. Fit Jovita la vieja biscule spelain en sesión ti mm. mm. okay. la gladiatura. Yo ha de rieda ñunes en sortidiare. Oyo ten tené, dejaré for rule for interiora. Så jag gjorde min säsong av så... Du tänkte inte på din dotter att det kunde vara någonting som. Var... Jag tänkte på allmän folk. Jag, jag kände aldrig. Berättade du för någon att du hade cancer? Nej. Du höll det bara i. Jag inte på mig för mig. Du bara hand. förträngde det. Ja. Och på något sätt, jag kände att, det, det kommer att gå bra. Det kommer att gå bra. Jag mm. kände aldrig att jag var orolig. Mm. Jag är sjuk, det kommer att gå dåligt. Nej, jag kände Nej, det här fixar jag oss. Jag spelade min säsong av kladaturerna när säsongen var klor, direkt in i Karolinska och opererade bort den. Mm. Vad sa de då? Ja, vad kan man säga jag vill inte vara så. Då de... måste jag ha satt bakgrunden till med att kille måste vara dum i men... huvudet. Mm. Du? Hur ser du på det efteråt? Eh, bra, jag ångrar mig inte. Det är ju bra. Jag gjorde det alltså var roligt. allt som jag drömde jag kunde göra. För ibland Och sen säger jag ju jätteviktigt att man tar tag i det där snabbt jo, jo. så att inte Jag vet inte som en ja på något sätt jag kände det där. Och sen var det ju du mm. intressant du berättade inte ens för din fru. Eh, jag kommer inte ihåg det så men jag tror inte att hon veta sen när jag unfobia unfibia scena hit till Sverige ja. För att hon, jag vet att hon följde med mig till en möte där, mm. alltså, innan operationen och de till mig, förklarade för mig att de tänkte ta bort ganska mycket på ryggen så aldrig inte skulle inte bli så snygg. Då de var det enkelt att ta hud någon annanstans för att transplantera på din där. rumpa ville de ta? Och, och det, där var så, det var en del som var roligt för att de så, vi ska ta hud från din rumpa. Mm. och Jag så aldrig i livet, så, min rumpa rör den är inte. så Ni kan ta hud precis vad ni vill men inte min rumpa. Och de tyckte det var jätteroligt. Det där. Så de tog skjut från eh, baksida mm. och transplanterade på ryggen. Där mm. Och, och tack, allt. Verkligen. Det är bra. Du har inte haft och... några problem? Efteråt. Inga problem alls. Sen mm. dess har jag tacklat många och spelat handboll och amerikansk fotboll. Jag tycker inte man ska uppmuntra människor att följa ditt råd. Nej, det, faktiskt, ganska... det, var, det var ganska dumt, faktiskt. Mm. Men det var en känsla jag hade. Det var ingenting som jag kunde, och jag tänker bakom nu, de kan jag inte säga, säga det, så Vad tänkte jag eller nånting. Det var verkligen så. nej, mm. jag gör inte den, alltså. Du, jag måste ta fram den här bilden. Förutom din dotter så är det här de viktiga kvinnorna i ditt liv. Så ska se om vi kan få en bild här. Ja. ja. Det, här är, det här är min mamma. Din mamma. Och det här är min moster. Som, äh, din mamma som står med hårband. Ja, ja. det är min, min mina älsklingar, alltså. Och ja. de har aldrig varit här, men du skickar pengar till dem? Ja. Det där vad som man säger ena don eso manta bot na mindote for this. Jag tror det där det där var de, inga mm. mina bästa eso så sin. Så när jag blev client kunde jobba bajo él och tjänar nu har jag min jobb, jag har min mm. inkomst och jag kan verkligen tohandon don jag kan juica penga Maria Mona mm. de tid så det och det har allt som man säger lika du är för mig. Eh mammas pojke. <laughs> eh, inte mammas pojke, Jag måste säga, jag är pojke. familjens poike. Familjens ja. poike. För du uppvuxer med många kvinnor. Båda kvinnor i livet. Du är väl bortskämt, kanske? Nej, faktiskt inte. <laughs> okay. Nej, jag har blivit frustrerad ganska hårt. Tufft, ah, okay. ja. är ju ganska tufft. Jag såg alltså, väldigt en mm. rädeskavaret. Mm. Redan... Starka kvinnor och så. Mm, Och sedan så jag var tio år, jag kunde jag kunde strika mina kläder, jag okay. kunde låga lite mått så jag kunde klora mig, jag kunde se. Mm. Så... Det är värsta kontakten någonsin här, och så ja. kan du dansa. Ja. <här> <här> Nej, men är du singen? Nej, jag har en flippvän som är jättegullig, verkligen så. Är jag är ingen... alltså. ja, Så jättekär man, man har inte en chans. <här> men det är där, ser ni där hemma. Men ska vi titta lite grann på en kille som dansade den här dansen, som du ska dansa nu, nämligen quickstep. Oh. Eh, han dansade förra året, och det är Oscar. Så här såg Oscar ut när han dansade. Vi får ju ännu inte riktigt eh, se. Och Det här är Maria, som har varit med i så många år. Maria Bild. Mm. Har du kommit så här långt? Eh, nej, inte än. <laughs> Men det är ju, det är ju, du har ju dag på dig också. <laughs> oj, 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 oj. Ja. Men du är ju väldigt dansant, det kunde man ju faktiskt se. Men är det, har, är det bara runt höfterna här som du är van och dansa, eller kan Fast. du röra det här uppe också på rätt sätt? <laughs> inte på samma sätt. Jag trodde faktiskt att jag var ganska smidig, ja, för om mm. man ser när jag går in på gladiatorerna, då är det mycket. <laughs> Men nej, jag är stel. Du, kan inte ta några moves här härifrån som du då där på kuba. vad gjorde du där på kuba när hon är så förälskad i dig? På Cuba är det mycket, du ja. så det det är mycket den där, man... Det är mycket höfterna, det är ju ja, det, dåliga det är på i, höfterna, i Sverige så, så liksom. Alltså, det, man... det är mycket salsa sen man dansar det hela ah, ja, ja, tiden man ja. rör och sen ofta såna man dansar någon dans när man stönder. Ja. Det är inte man står här i Sverige med hoppar. Nej, nej nej, man står där och sen det är mycket det är sexier, höfterna. Och ja, precis och sen man dansar med det är mycket höfter så. Ja. Men men nybodes dans Du blir livsfarlig latin inte... danserna helt, ja. helt enkelt. Mm. Vi får se, vi får se för att problemet är så här, det är mycket Dansande är mycket höfter men varandra måste man ha över ja. kroppen. Ja, det är, är superviktigt. Och det är det som är svårt för mig. Mm. Vera min partner, hon mobbar mig hela tiden för att hon säger att hon känner sig som en träddak och kastade här i andra varje gång vi dansade, jag, jag blir så här med och så hon är så liten. Join bara... var, var ju snäll mot alla för det brukar mm. vara första gången och du fick fint början. Vi ska titta lite igen. hur det såg ut när du dansade en matadordans, nämligen Passod där. Hon är den röda. Ja eller Vad heter jag? och du är själva Matadoren. Men ja. det klarar klart bra. Okej, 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 okej. Men det var roligt faktiskt att få bra kritik. Ja, det är ju alltså, jag. Jag får vänta med mig, att någon skulle disa mig total mm. Men det var roligt verkligen att få så kritik, alltså speciella toner. Alltså får han verkligen. Han skrämmer dig. Ja, han var skrämmer. Nöjd. Ja, skrämmer han dig. Oh. Jag tror inte du var så lättskräm. <laughs> men du vet, man vet aldrig med Tony. nu. oj, oj, Nej, men det var faktiskt så att jag brukritikar alla och sådär. Så det det, det hör ah, jag inte förtroende. Mm. Det är sånt som sätter lite press. Mm. för att börja man bra, vill man inte sänka nivå nu, vi man lite bättre, lite bättre. Sen är bättre. du väl en vinnarskalle så mycket som du har på potella. Du deklarar så alltså, jag älskar det har roligt mm. och den som vinner har roligast. Mm. Så det är det, så? det är den alltid så. vinner har haft roligast. Ja, det är precis. bra att tänka så. Ja. man måste ha kul i den där tävlingen annars syns det i ansiktet. Ja. Ja. Nej, jag älskar verkligen det är så roligt, det är så verkligen. Det ska bli jättespännande imorgon. Är det dags du har haft tufft för att ha varit sjuk men du ja. ser väldigt pigg ut när du sitter. Här. Jo, jo, jo. man gör sin bästa det är, det är så. ska man göra den ska man göra den. Ja. Sen det finns dit jag hemma då och Det är nog många som kommer rösta på dig. Ja, jag hoppas verkligen. Jag ska kännas. absolut kolla och rösta. Ja. <laughs> tack, tack. Tack så mycket för att du kom hit, Fenix. Ja, eller om vi ska säga ditt riktiga namn, Aris. Alldeles strax så ska vi bjuda på vad som står till buds i butikerna. Det är vår och det är vår mode. Det ska bli modevisning.